Hejsan och varmt välkomna hit allihop. Jätteroligt att se er här idag. Det ni precis har anslutit er till är en av HFS-nätverkets digitimmar och jag heter Sofie Westerberg och finns i nätverkets nationella sekretariat. Och jag är här då för att presentera den här timmen. De här digitimmarna är återkommande digitala möten som vi i HFS-nätverket anordnar. Vi har olika ämnen varje gång och vill såklart att de här tillfällena verkligen ska spegla det ni önskar lyssna till och prata om. Så därför blir jag väldigt glad om ni hör av er till oss i sekretariatet med tips på ämnen som ni vill att vi ska ta upp eller om ni kanske själva har någonting som ni vill berätta om. Och våra kontaktuppgifter, de hittar ni på vår webb, www.hfsnatverket.se. Den här timmen kommer att spelas in. Ni kommer sedan hitta filmen tillsammans med bildspelet där på webben. Och där hittar ni också material från tidigare digitimmar och inbjudningar till kommande timmar. Dagens tema är att planera för rörelseglädje. Och med oss för att prata om det här har vi Johannes Hedlund, strateg på Region Sörmland och projektledare för Fasis. Johannes kommer börja med att hålla en presentation och sen så har vi tid för frågor, diskussion och reflektioner i slutet. Och skulle ni vilja ställa en fråga eller göra ett inlägg i diskussionen så är det bara att ni skriver ert namn eller er fråga i chatten eller räcker upp handen så fördelar vi ordet. Med det sagt tänker jag att det är dags att lämna över till dig, Johannes. Varmt välkommen! Tack snälla för det. Då ska vi se om jag lyckas även den här gången att dela skärm på ett bra sätt. Då får du hojta till Sofie om du ser min Yes. presentation. Ska vi göra så där också. Nu ser det jättebra ut. Så, bra. Kul att vara här. Johannes Hedlund heter jag som sagt. Jobbar som strateg på Region Sörmland. Springer lite mellan mötena nu så jag ska bara försöka landa. Vi har en stor konferens idag som handlar om besöksnäring. Och om jag får börja med lite Sörmlandsskryt så tycker jag att det är ändå väldigt roligt att se hur de andra delarna i våran hållbar regionala utveckling, de andra enheterna där verkligen plockar in folkhälsoperspektivet i mycket av det vi gör. Så att när vi skulle ta fram ett nytt besöksnäringsprogram nu så var det självklart för dem att höra av sig och vilja ha med oss redan initialt i det programmet, vilket är jätteroligt. Men det ska vi inte prata om idag, utan nu ska vi prata om ett projekt som vi har haft här i Sörmland som heter Fasis. Som egentligen då står för fysisk aktivitet i samhällsplanering i Sörmland. Det insåg vi ganska snabbt att det är ingen som kommer orka säga det. Så att vi gjorde en liten akronym och kallade det för Fasis istället. Och Fasis-projektet stängde vi för ungefär ett år sedan. Men vi ser fortfarande effekterna. Och egentligen var ju Fasis var ett ganska kort begränsat projekt, men där vi egentligen hade det lite grann som startpunkt för att jobba vidare med den här spännande överbryggningen som har blivit mellan samhällsplanering och folkhälsa. Vi kommer inte behöva fördjupa oss så mycket i den här bilden, ska vi se så. För det här kan ni utan och innan. Jag vill bara nämna att det här har legat lite grann som en grund för hela Fasis-projektet. Att vi vet ju att fysisk inaktivitet har väldigt stor påverkan på vår folkhälsa, vårt välmående. Med kraftigt ökad risk för följdsjukdomar om vi inte rör på oss. Ökad risk som cancer, typ 2 diabetes, hjärt-kärlsjukdomar, muskelsjukdomar. Och kanske framför allt att vi märker en ökad psykisk ohälsa i samhället. Jag var igår och föreläste på en skola. Och de kunde ju verkligen vittna om det här. Och att det också sjunker i åldrarna väldigt snabbt och oroväckande kraftigt. Mår vi dåligt mentalt så blir det också en återspegling på de andra riskfaktorerna. Så att det blir en negativ konsekvens då där. Det här har vi varit ganska duktiga på att kommunicera i Sverige. Antingen det eller den mer positiva approachen då, att de positiva effekterna av fysisk aktivitet. Och det här har legat till grund för att vi har tagit fram råd och rekommendationer och riktlinjer kring fysisk aktivitet. Världshälsoorganisationen, Folkhälsomyndigheten, Generation Pep, regioner, kommuner, skolor. Det är väldigt många som kommunicerar det här. Att vi behöver nå en viss nivå av fysisk aktivitet. Och så har vi baserat det lite grann på effekterna. Både de negativa riskerna men också de positiva hälsoeffekterna av fysisk aktivitet. Och det här har vi kommunicerat i decennier, men som vi alla vet så har det inte riktigt haft önskad effekt.
Kurvorna fortsätter att peka åt fel håll. Vi rör på oss i allt mindre utsträckning. Sverige sticker ju dock ut lite grann i Europa genom att vara kanske det mest polariserade land vad det gäller fysisk aktivitet. Att vi har en klick människor i Sverige som rör på sig, och de rör på sig väldigt, väldigt mycket. Alltså, det har väl aldrig funnits så mycket gym som det finns i Sverige idag, och de är ganska fullbelagda. Idrottsrörelsen lockar många människor, men vi har också en stor klick människor som inte rör på sig, och de rör på sig i allt mindre utsträckning. Och det vi ser det största tappet på, det är ju den här vardagsrörelsen som vi minskar väldigt, väldigt snabbt. Och då har vi börjat kika lite grann på vad är de bakomliggande orsakerna kring det här? Och då kom ju samhällsplaneringen in som ett väldigt viktigt perspektiv att jobba med. Och det är det vi har utforskat lite grann i Fasisprojektet. Så jag vill bara göra en liten kort historisk inflygning i det här innan vi går in på att titta lite grann på projektstruktur och hur vi la upp det hela och vilka resultat vi har sett utav projektet. Vi började med att göra en liten historisk tillbakablick. Den här kanske fler av er känner igen, men jag vill ändå bara nämna den lite kort. Det här handlar om barns rörelsefrihet sett över ett 100-årsperspektiv. Det här är en engelsk undersökning, men vi kan nog lägga en copy-paste på den här till Sveriges förutsättningar också, för vi har haft ungefär samma utveckling som England i de här frågorna. Och här kan man se att 1919 så hade 8-9-åringar i England 9,7 kilometers rörelsefrihet. Alltså, det var det utrymme som föräldrarna var trygga med att skicka sina barn hemifrån. Sen har det här krympt för varje generation, och på 100 år så ser ni att vi har gått från 9,7 kilometer till under 300 meters rörelsefrihet. Det är alltså en minskning med 97%. Och det är klart att det också påverkar på vilket sätt, dels hur mycket vi rör på oss, men också på vilket sätt vi rör på oss. För den bakomliggande orsaken till den här minskningen är ju den kraftiga urbanisering vi har haft de senaste 100 åren. Så det här är ju inte någons fel att det har blivit så här, utan det är en naturlig utveckling att vi idag bor i städer och inte på landsbygd. För 100 år sedan så bodde ungefär 85% av Sveriges befolkning på landsbygd. Idag är det det motsatta. Så att idag bor 85% i städer. Och det är klart att det påverkar hur mycket och på vilket sätt vi rör på oss. På 9,7 kilometers landsbygd så innebär ju det att, ja, men det är mycket skogar, stigar, grusvägar, diken. Det är slaskigt på vintern, halt underlag och så vidare. Det blir många olika sorters miljöer som vi utsätts för och rör oss i. Medan på 300 meter i staden med en hårdgjord asfalterad yta, att gå till bussen och vänta på bussen eller bli skjutsad till och från gymmet eller vad det nu kan vara då, så förändrar det våra rörelsemönster ganska drastiskt. Återigen, det är ingens fel att det har blivit så här, men det får konsekvenser för hur mycket vi rör på oss, på vilket sätt vi rör på oss, men också vilka som rör på sig. En annan del som vi har kikat lite grann på också är motortrafikens intåg i våra liv. Det här är en bild från min hemkommun Eskilstuna för 100 år sedan. Det här är en bild från min hemkommun Eskilstuna idag. För 100 år sedan så hade vi ungefär 5 miljoner invånare i Sverige, och på de 5 miljonerna invånare så hade vi 20 000 motorfordon. På 100 år har vi dubblat antalet invånare, så vi har gått från 5 till 10 miljoner invånare. Men vi har lite mer än dubblat antalet motorfordon. Vi har gått från 20 000 motorfordon till ungefär 6 miljoner motorfordon. Och det är klart att det också har en stor påverkan för hur mycket vi rör på oss, på vilket sätt vi transporterar oss och vilka vanor vi lägger oss till med. Och det här är inte heller någons fel, men det har en stor påverkan på vilket sätt och hur mycket vi rör på oss. Och det har varit en ganska rådande norm de senaste decennierna att det är bilen som är det huvudsakliga transportmedlet eller någon form av motorburet fordon. Och idag ser vi andra transportmedel också då, som elskoter, epatraktorer som ökar ganska mycket, vilket gör också att den motorburna transporten sjunker i åldrarna på ett sätt som vi inte haft tidigare. Så att det här innebär ju såklart stora utmaningar för oss och för folkhälsan, men det är en samhällsutmaning och en samhällsplaneringsfråga. Den sista delen som jag bara vill nämna, vi behöver inte alls gå in i den. Jag tänker inte prata om någonting om riktlinjer eller tidsbegränsning. Någonting. Vi kan bara konstatera att sedan digitaliseringen slog igenom ordentligt för ett par, tre decennier sedan, så har det också haft stor inverkan på hur mycket vi rör på oss.
Och barnens förstahandsval idag när de har en ledig stund är kanske inte lika naturligt kopplat till någon form av rörelse och fysisk aktivitet. Man drar inte ut och pallar äpplen eller har snöbollskrig på samma sätt som man kanske gjorde för 30 år sedan, utan nu är det mer lättillgängligt med stillasittandet i form av någon form av skärmtid. Så att lite grann det här har vi haft som bakgrund till Fasisprojektet. Så nu tänker jag att vi ska börja bara prata lite grann om den struktur vi har haft för att få någon form av lycka i det här projektet och vilket upplägg vi har haft. Själva idén till Fasisprojektet föddes just utav folkhälsoperspektivet. Att vi ser att i Sörmland så har vi ganska stora utmaningar. Var femte fyraåring i Sörmland lider utav övervikt eller fetma, vilket är en stor utmaning för oss. Vi har många andra stora utmaningar också, som låg lite till grund för att okay, vi behöver adressera de här frågorna på ett bredare plan. Sen på ett nattåg hem från Umeå, när vi var på en konferens, så hamnade min chef tillsammans med en representant från kommittén av främjande av ökad fysisk aktivitet, den här regeringstillsatta kommittén som slutade sitt arbete också för ett halvår sedan ungefär. Och då började de spåna lite grann och där någonstans föddes embryot till det här projektet Fasis. Och sen så blev jag tillsatt som projektledare och då sa jag att ska vi ha någon som helst framgång i det här så behöver vi göra det här tillsammans med Sörmlands 9 kommuner. Vi kan inte komma med ett regionperspektiv och försöka pådyvla det här till regionerna, utan ska vi lyckas med det här så måste vi göra det tillsammans. Så att då hade vi ett gäng workshops där vi bjöd in alla 9 kommuner och vi processade och grottade ner oss lite grann i den här frågan. Vad har samhällsplaneringen för roll kopplat till fysisk aktivitet och folkhälsa? Och utifrån det då så tog vi fram 9 stycken kommunöverenskommelser. Där varje kommun fick forma en överenskommelse med oss på regionen att ja, men det är det här vi vill göra tillsammans. Och när vi hade gjort det så tog vi de här 9 kommunöverenskommelserna och så gick vi till våran RUN, alltså våran regionala utvecklingsnämnd. Och den är unik i Sverige, för i våran RUN så sitter dels regionpolitiken, men sen har vi också alla KSO-er, alltså kommunstyrelseordföranden från alla 9 kommuner sitter med i våran RUN. Så, men då sitter de där med en regionhatt på sig, men de sitter ju också som representant för sin kommun. Så att när vi presenterade det här för våran RUN, så fick vi bokstavligt talat stående ovationer och applåder, för de tyckte att det här var superintressant. Och då när vi fick en acceptans och ett ja från våran RUN så visste vi också att ja, men då har vi 9 öppna dörrar till alla kommuner, för det här är också förankrat hos deras KSO. Så att när vi sen kom ut och började prata med samhällsbyggnadsförvaltningarna så var det ganska mycket öppna dörrar och det borgade också lite grann för att ha framgång i det här projektet. De 3 huvudmål då som vi har tittat på inom ramen för projektet, det är ett ganska trubbigt projekt, men det vi framför allt har velat göra är att göra en genomlysning av de styrande dokumenten. Så att vi har granskat ett 55-tal styrande dokument och då är det primärt översiktsplanerna, men även vår regionala utvecklingsstrategi, vår strukturbild som vi har på regionen, men också cykelstrategier, grönytestrategier, utvecklingsstrategier och så vidare från kommunerna. Och så har vi tittat, vad säger de om fysisk aktivitet? Gör man en koppling mellan fysisk aktivitet, folkhälsa och fysisk planering? Kommer in som ett perspektiv på slutet eller ligger det som en grundstruktur som genomsyrar de här styrande dokumenten? Utöver det så gjorde vi också en kompetensutvecklingsresa. Dels att vi från regionalt håll fick komma ut till kommunerna och prata om deras roll utifrån ett folkhälsoperspektiv, vilket ju var fantastiskt. Att få stå då, att få prata inför en samhällsbyggnadsförvaltning med gatuenhet, parkenhet, trafikplanerare och stå och säga att ni kanske är de viktigaste folkhälsostrategerna eller folkhälsoarbetarna vi har. Var ju fantastiskt och kanske också lite grann ett uppvaknande för dem, att de har nog inte alltid tänkt att det arbete de gör har en stor bäring för folkhälsan. Men det här blev ju också en kompetensutveckling tillbaka till oss på regionen. Att vi fick en fördjupad förståelse i kommunal verksamhet och att det skiljer sig väldigt, väldigt mycket mellan kommunerna. Att jämföra 9 kommuner är inte en copy-paste mellan de här 9 kommunerna, utan det ser extremt olika ut. Det är olika klimat, olika styren, olika
format på de styrande dokumenten, olika nivåer på de här. Man har adresserat de här frågorna på olika sätt. Så det var en väldigt lärorik resa för oss på regionen. Och det sista som vi gjorde, och det här var nästan ett krav från kommunerna själva, att man ville ha ett utforskande perspektiv i det här projektet. Där varje kommun också ges möjlighet att titta lite grann på sina egna förutsättningar och utmaningar. Vad står vi inför för utmaningar? Vad är svårt hos oss? Är det svårt att förankra det här hos politiken? Eller har vi svårt att kommunicera mellan förvaltningar? Vart ligger våra utmaningar? Men kanske än viktigare var att de ville titta på vad har vi för gemensamma visioner i vår kommun? Hur kan vi använda våra visioner till att vara drivkraft i de här frågorna? Så att det utforskande perspektivet var väldigt, väldigt viktigt för kommunerna, som vi också la ganska mycket tid på. Vilket har gjort att vi har tagit fram lite nya verktyg, vi har gjort lite djupanalyser och utforskat lite olika perspektiv som jag kommer tillbaka till. Men för att göra den här genomlysningen så var vi tvungna att ta in lite expertis. Och helt ärligt, hur kul är det att sitta och läsa 55 stycken styrdokument? Så då plockade vi in två otroligt kompetenta människor. Dels Helena Tobiasson, som är biträdande lektor i interaktionsdesign på Mälardalens universitet. Och sen Johan Faskunger, kanske ni känner igen också, som är beteendevetare och filosofie doktor i fysisk aktivitet och hälsovetenskap, som just nu jobbar på Svenskt Friluftsliv. Har skrivit många läsvärda rapporter kopplat till det här. Bland annat en som heter Luften är fri, som jag verkligen kan rekommendera. Så de två hjälpte oss väldigt, väldigt mycket i det här arbetet, att läsa igenom de här dokumenten och granska, göra djupintervjuer med kommunerna, både tjänstemän och politik, göra djupintervju med oss själva på regionen för att se liksom hur väl förankrade är de här styrdokumenten, vilken genomslagskraft har de, är de styrande eller hur förhåller ni er till dokumenten? Så att de har varit en väldigt, väldigt stor hjälp för oss. Så om vi kikar lite grann då på vad det är för insikter, resultat, slutsatser vi har kommit fram till. Om vi börjar att kika då på de styrande dokumenten och framträdande teman i dem, så kan vi se att det som ofta lyfts fram i alla nio kommuner, det är natur- och friluftsområden som resurs- och konkurrensfördel. Och det är ganska intressant, för Sörmland vill ju profilera sig som en naturnära, slottsnära region. Men sen när vi ställer, jag kommer tillbaka till det sen, men när vi ställde följdfrågan, okej, ni lyfter fram natur- och friluftsområden som en viktig konkurrensfördel och viktigt för er kommun. Hur mycket satsar ni på det då? Då var inte svaret lika givet, att det faktiskt skjuts till medel till det här. Man lyfter fram tydligt i styrdokumenten att natur- och friluftsområden ska bevaras, de ska utvecklas och tillgängliggöras. Och det här återigen, det var ganska genomgående för alla nio kommuner. Alla ser att det här är viktigt för oss. Och man vill jobba mycket med det. Sen kanske inte sipprar ner det. Gång- och cykeltrafik lyfter man fram. Kommer tillbaka till den lite senare också. Fysisk planering för att främja tillgänglighet, trygghet och jämställdhet. Här skiljer det lite grann mellan de kommunala dokumenten. Vissa kommuner var väldigt duktiga på att lyfta fram det här, medan andra inte lyfte fram det lika väl. Det kan ha lite att göra med när översiktsplanerna är skrivna. En del hade ganska nyproducerade översiktsplaner där man också såg att ja, men de upplevdes lite mer moderna. Och man såg också att vissa kommuner hade haft mer resurser att lägga på sina översiktsplaner än andra. En annan del som man lyfter fram också, anläggningar, platser och ytor för fysisk aktivitet är viktiga. Till exempel skolgårdar, lekplatser, idrottsplatser. Så platsens betydelse är väldigt viktig. Fysisk aktivitet och folkhälsa, inklusive jämlika och jämställda förutsättningar till en aktiv fritid. Och här är inte heller alla nio kommuner på något sätt som gjorde den kopplingen, utan det blev mer synligt kanske ett par tre kommuner som lyfte fram just den kopplingen. Går vi vidare och tittar lite grann på vilka teman som saknades då, eller inte nämns så mycket som man kanske skulle önskat, så pratar man inte så mycket om riktade insatser mot individer och grupper.
som vi kanske hade önskat och trott att det skulle vara mer riktat. Att vi vet att vi har socioekonomiskt utsatta områden där, som har en stark koppling till folkhälsa och hur mycket eller hur lite man rör på sig. Där kanske man hade behövt ha lite mer riktade insatser. Insatser för att tvinga ner hastigheter på motorfordon, som vi också vet är en väldigt avgörande del i att främja hållbart resande eller aktiva transporter. Det lyste också med sin frånvaro i de styrande dokumenten. Förvaltningsövergripande handlingsplaner för fysisk aktivitet saknades. Folkhälsa och folkhälsoperspektivet saknades generellt. Som jag sa, det var ett par tre kommuner som lyfte fram det, men majoriteten av Sörmlands kommuner lyfte inte fram det som en tydlig koppling till den fysiska planeringen. Anläggningars och platsers mångfunktionalitet och användbarhet lyftes inte fram. Att man tittade inte så mycket på ett 365-perspektiv på det. Man tittade inte hur används den här platsen 24-7. Kan man använda den här platsen till någonting mer än att bara ha den som ett utegym eller bara som en idrottshall? Vilka är det som nyttjar den här? Är den öppen för alla typer av människor? Den delen lyftes inte fram så mycket, och man nöjde sig ganska ofta med att bara lyfta fram platsens betydelse. Strategi för medborgarsamverkan i arbetet med fysisk aktivitet och skapa attraktiva miljöer saknades också i de här. Och hur man skulle bevara natur och friluftsområden när städer och orter förtätas. Det här såg vi en ganska tydlig målkonflikt, att man vill lyfta fram grön struktur, grönyta, friluftsområden. Men när det kommer på bekostnad av att man också ska förtäta städerna, då blir det en målkonflikt där. Och den var ganska intressant att brottas med. Men där fanns det inte en tydlig strategi för, eller en tydlig prioritering för hur man skulle jobba med de här frågorna. Så det var en liten sammanfattning av vad de styrande dokumenten sa. Sen gick vi ju vidare och gjorde lite djupintervjuer. Och det tjänstemännen lyfte fram var att de upplevde ganska ofta att det fanns en svag politisk förankring i det här, eller ett svagt politiskt stöd. Att när de hade de här målkonflikterna och de sa att utifrån en barnkonsekvensanalys behöver vi göra de här åtgärderna, så sa politiken, ja, fast utifrån ett ekonomiskt perspektiv eller utifrån en förtätning av staden så behöver vi göra de här insatserna. Och så krockade de där, och då kände tjänstemännen att vi har inte riktigt politiken med oss i de här frågorna. Man upplevde, det här var också lite olika mellan kommunerna, men en hel del kommuner upplevde att man var fast i stuprör. Att man jobbade väldigt mycket i sin egen förvaltning, men inte så mycket förvaltningsövergripande. En kommun specifik, jag ska inte hänga ut vilken, vill ni veta det så får ni höra av er till mig sen. Men en kommun sa att det här FASIS-projektet har blivit första gången för oss där vi sitter förvaltningsövergripande och pratar utifrån ett givet tema. Annars så sitter vi på våran kant, spånar någonting och sen så ska det gå upp till våran chef och sen i hängrännan bort till nästa chef och sen ner i det stupröret. Men det här var första gången, för vi var ganska tydliga med det, att ska ni ha framgång i det här, framför allt utifrån att ni ska göra en egen behovsinventering, så behöver ni jobba förvaltningsövergripande. Då kan ni inte bara sitta och prata trafikplanering eller gatapark, utan då måste ni få med kultur och fritid, barn, utbildning, socialtjänst och så vidare. Så för en kommun specifikt, men även ett par tre andra kommuner sa att vi jobbar väldigt mycket i stupet. En annan sak som tjänstemännen lyfter fram är hur styrande de styrande dokumenten verkligen är. Och där kom det in ett ord som vi tog med, som de sa, att ja, men vi har en perspektivträngsel. Det är så många olika perspektiv som ska in hela tiden. Och det är jättesvårt att prioritera mellan de perspektiven. Och till slut så blev det ju då att, ja, men hur styrande är de styrande dokumenten? Vilka parametrar är det som gäller? Och där återigen då kopplingen till politiken, att politiken kanske har en annan agenda än vad de styrande dokumenten faktiskt säger. Och det sista de lyfte fram också var budgeten såklart då. På vilken budget och vilka ska göra det? Att saker som vi gör på en samhällsbyggnadsförvaltning eller på en kultur- och fritidsförvaltning kanske inte vi har vinsten av, utan vinsten tecknas in av en annan förvaltning eller kanske av hälso- och sjukvården som får en minskad utgift. Så vem är det som ska vara med och finansiera de främjande och förebyggande insatserna? Nu när det har gått en tid då,
Har vi sett några effekter utav det här? Ja, det har vi gjort. Om jag bara får lyfta fram några exempel på hur det här har fortlevt. Så Strängnäs kommun har de påbörjade den här resan redan under Fasisprojektet. De skulle, eller ska etablera ett helt nytt område i Mariefred. Och där de sa att ja, men det vi har landat mycket i Fasisprojektet är att fysisk aktivitet, folkhälsa ofta kommer in som ett perspektiv alldeles för sent i planeringen. Så att nu vill vi ta med det direkt. Så när vi startar upp planeringen utav det här nya området så vill vi verkligen ha med fysisk aktivitet, folkhälsa tidigt i planeringen. Så det har legat som en grund för hela arbetet med framtagandet utav detaljplan, fördjupad detaljplan i det här området. I Eskilstuna så har man tagit fram en ny lekplatsplan som också är väldigt tydligt inspirerad utav alla de olika perspektiv och brottningskamper som vi hade i Fasisprojektet, där man har försökt att lyfta in det och adressera det på ett nytt sätt. Också lyfta fram lekens betydelse för barn och unga i deras utveckling, både deras motoriska utveckling men också sociala och kognitiva utveckling. Katrineholm håller på att ta fram en helt ny översiktsplan. Den ligger ute på slutremiss nu. Kan rekommendera er att gå in och läsa den. Jag tycker att den är fantastiskt välskriven. Där man också ser tydliga kopplingar till Fasisprojektet. Rent ordagrant mycket av det vi har brottats med. Också ganska mycket kopplat till deras lekmiljöer som de vill skapa för barn och unga. Många har tagit barn och unga perspektivet i det här, vilket känns fantastiskt roligt. På flera sätt. Dels är ju barn och unga är ju kanske den viktigaste målgruppen vi har att jobba med. Men insatser vi gör för barn och unga spiller ju ofta över på vuxna och äldre också, som en positiv bieffekt egentligen. Sen Nyköping har också tagit till sig det här på ett väldigt fint sätt. Man har valt att tillsätta ett rörelseråd som är politiskt beslutat och även ekonomiskt tillsatt, så att man tillskjuter medel till alla deras kommunala förvaltningar. Så att varje förvaltning har en representant som sitter med i rörelserådet på om det är 10%, om jag minns rätt, nu tar det med en liten nypa salt. Men där man har sagt att ska vi lyckas med det här så behöver vi göra det strategiskt, vi behöver göra det förvaltningsövergripande. Där man har gjort den här resan att okej, vi behöver lägga en gemensam strategi, men vi behöver också, och vi behöver ha en politisk förankring. Men vi behöver också lägga massor med aktiviteter som vi kan jacka i det här, så att vi inte bara jobbar på en strategisk nivå, utan hur drar vi ner strategierna till faktiska insatser? Så att då på varje enhet som har vi fått visionera spåning, men vad kan vi på gata och park göra för att främja rörelse i Nyköping? Vad kan vi på kultur och fritid göra? Som har jackat i då 3, 4, 5 insatser som ska förverkligas under 2 års tid. Och så finns det en budget klar för det. Så de har ju verkligen gjort den här hemläxan och den här resan att vi behöver stärka oss i den förvaltningsövergripande samverkan. Tillsammans med Mälardalens universitet så har vi från regionen och Eskilstuna kommun, primärt Nyköping lite grann på ett hörn, varit med och sökt medel nu från en formatsutlysning som vi väntar med spänning nu på besked i mars om vi får. Utlysningen heter Gestaltad livsmiljö för hållbart välbefinnande. Där vi vill utforska ett par olika perspektiv som vi lyfter fram väldigt mycket i Fasis. Dels rörelseförståelse, physical literacy, som jag kommer tillbaka till snart. Men också medborgardialog som ett viktigt verktyg. Kan vi jacka ihop de här två delarna på ett fint sätt? Och kanske även koppling till civilsamhället. Och sen under resan så gjorde vi också en genomlysning av vår regionala utvecklingsstrategi som också blivit präglad av de nya perspektiv och de insikter vi har kommit till under Fasisprojektet. Så om vi ska sammanfatta det här då i 9 slutsatser av projektet. Det hade ju varit naturligt att ha 10 slutsatser, men det fick inte plats på sidan, så det blev 9 slutsatser av projektet. Den första slutsatsen, så kanske en av de viktigaste också då, har varit att den fysiska planeringen har blivit ett verktyg för att samordna olika beslutsnivåer, politikområden och verksamheter när det gäller insatser för att främja folkhälsan. Tidigare har man nog kanske inte sett den fysiska planeringens roll för folkhälsan. Men Fasisprojektet tydliggjorde verkligen det för kommunerna och de såg att det här är väldigt viktigt. Vi behöver satsa mycket resurser. Vi behöver bygga den här samverkan mellan förvaltningarna, mellan kommunerna, mellan kommun och region för att få en förstärkningseffekt på det här.
Att planera för rörelse behöver tas med oftare och tidigare i fysisk planering, därav Strängnäs projekt och i Mariefred. Att det finns många goda exempel av hur man kan planera in rörelse med förhållandevis enkla medel. Det här var ju en utmaning för en del, att de kände att det blir lätt ganska kostnadstunga insatser som man vill göra. Men under den här resan så har man också landat i att det behöver inte vara speciellt svårt. Ibland kanske det räcker att slänga ut lite brädor och hinkar och grejer på en skolgård, så får barnen vara kreativa och hitta glädjen i rörelse på det sättet. Det måste inte alltid vara så kostnadstunga insatser. En annan insats, eller en slutsats, är att Forum för samverkan kan vara en utmaning i en kommun. Att gå från ett stuprör via en hängränna till ett annat stuprör. En ganska tydlig hierarkisk struktur som det var i den kommunen. Att det kan vara en utmaning, att man behöver adressera det. Man tyckte att det här projektet gav en bra dialog med regionen och övriga kommuner. Att det blev även en kommunsamverkan i de här frågorna. Att ett mervärde i att brottas med de här frågorna tillsammans. Vilka utmaningar står ni inför? Vi har den här utmaningen hos oss. Hur har ni löst det hos er? Och komma med lite olika tankar med det. Synen på risk pratar vi ganska mycket om. Alltså balanserad riskbedömning. När vi anlägger våra lekplatser eller lekytor, så är det lätt att fastna i risken för olyckor när barn cyklar och leker. Trots att den reella risken kanske för ohälsa på grund av stillasittande är betydligt viktigare och större. Så att hitta en balans i det här. Att gå från en adekvat riskbedömning till en maximal riskbedömning. Att vi behöver hitta en bra balans däremellan. Förståelse för värdet av rörelse i vardagslivet och att investeringar i rörelse mångfaldsbetalar sig. Vi gjorde lite sådana här ekonomiska kalkyler och tittade lite grann vad säger forskningen om de här frågorna. Och det finns ju ganska tydlig forskning som visar att gör vi insatser i främjande arbete så har det en direkt payback på även liksom den ekonomiska investeringen. Jag tror att det var faktor 1 till 3 eller 1 till 4. Så varje krona vi investerar i folkhälsa ger 3-4 kronor tillbaka. Med ganska korta payback-tider. Med minskad sjukfrånvaro, ökad produktivitet och så vidare. Och det kände ju tjänstemännen framförallt kanske var viktigt att få med i sina samtal mot politiken då. Sen tyckte de att det var viktigt att vi från regionalt håll håller samman någon form av nätverk med inriktning just folkhälsa i stadsbyggnad och samhällsplanering. Vilket vi håller i, inte lika frekvent såklart som under själva projektet. Men vi har våra träffar, vi fortsätter att bolla idéer och tankar och har gemensamma utbildningsinsatser. Just nu håller vi på och tittar just på att utbilda och erbjuda en utbildning i balanserad riskbedömning för alla 9 kommuner. För att stötta dem i hur ska vi hitta en adekvat risknivå. Och det sista som de lyfte fram som också var väldigt, väldigt positivt var att projektet har gett flera perspektiv på vad fysisk aktivitet är för någonting. Och vilka verktyg vi har i samhällsbyggnadsprocessen för att stimulera aktiva livsstilar. Och sen då framför allt den här perspektivförskjutningen mot physical literacy och rörelseförståelse har gjort skillnad. För det här var någonting som vi utforskade ganska mycket. Och jag ska bara avsluta några minuter med att bara väldigt, väldigt kort summera vad physical literacy är för någonting. Så ni får en hisspitch här på 10 minuter. Det här är ju kanske normalt en 60 minuters föreläsning. Så att ni får bara liksom toppen på kakan här nu. Ska jag sammanfatta physical literacy i en mening så är det den här. Att physical literacy är vårt förhållande till rörelse och fysisk aktivitet under hela livet. Och det här blir jättestor skillnad när man lyfter in det perspektivet. Istället för att titta på effekterna av fysisk aktivitet eller inaktivitet. För när vi började FASIS-projektet och ställde frågan till dem, hur jobbar ni med att främja fysisk aktivitet? Och vad anser ni vara fysisk aktivitet? Så landade ju de i att ja, men det är pulshöjande muskelstärkande aktiviteter. Och ska vi främja det så bygger vi utegym, vi bygger idrottsaktiviteter och aktiva transporter. I lite grova penseldrag kanske, men det var framförallt de tre grejerna som man lyfte fram. För att man tittar då på effekterna utav fysisk aktivitet eller effekterna utav fysisk inaktivitet. Och man vet att okej, ska vi må bra, ska vi minska de här folkhälsoriskerna så behöver vi få till pulshöjande muskelstärkande aktiviteter. Och så var det de här tre spåren man lyfte fram. Och så var ju motfrågan då från mitt håll att ja, men
Med de här aktiviteterna, når ni rätt målgrupp då? Når ni de minst fysiskt aktiva i samhället? Är det de minst fysiskt aktiva som tar sig till ett utegym eller som sätter sig på cykeln och cyklar till skolan eller till jobbet? Då var inte svaret lika självklart längre. Och där någonstans så började vi att utforska physical literacy-perspektivet. Att om det är någonting vi behöver göra även i samhällsplaneringen så är det att få folk att röra på sig av rätt anledning. Att hitta glädjen i rörelse. Så självklart kan vi bygga cykelbanor och fortsätta bygga cykelbanor. Men kan vi bygga cykelbanorna så att det blir en positiv approach till cykling? Kan vi få folk att hitta glädjen i cyklingen istället för att det bara blir liksom en koldioxidreducerande insats eller en folkhälsoinsats där man ska uppnå en viss mått av kondition? Så att den perspektivförskjutningen var väldigt, väldigt spännande att utforska. Jag gillar också physical literacy för att det, eller rörelseförståelse som vi också översätter med, för att det blir en ansvarsförskjutning. Att när vi har fokuserat väldigt mycket på effekterna av fysisk aktivitet så lägger vi ofta ansvaret på individ också. Att du ska röra på dig 60 minuter om dagen om du är barn eller 150 minuter i veckan om du är vuxen. Och så lägger vi väldigt stor börda och ansvar på individ. Physical literacy tittar ju snarare då på hur vi runt omkring skapar förutsättningarna för att hitta glädjen i rörelse. Så då skulle man kunna beskriva det som att människorna, kulturen, platserna och utrymmena runt omkring oss påverkar vårt förhållande till rörelse och fysisk aktivitet. Och att positiva upplevelser av rörelse och fysisk aktivitet som möter våra behov uppmuntrar oss att vara och förbli aktiva. Så att då är det ju helt plötsligt inte bara individens ansvar att röra på sig 60 minuter om dagen, utan då är det min roll som förälder, som samhällsplanerare, som lärare, som socialpedagog. Då är det min roll att skapa förutsättningarna för människor att hitta glädjen i rörelse. Det finns ju tusentals artiklar bakom det här. Och man har sammanfattat det här i någon form av motor. Vi kommer inte fördjupa oss jättemycket i den här. Men väldigt kortfattat så kan man säga att physical literacy eller rörelseförståelse handlar om att bygga kompetens. Och då pratar vi ganska mycket om motorisk kompetens också, som vi också har sett minska ganska mycket i samhället. Och vilket är naturligt då, när vi har gått från 9,7 kilometers utforskande rörelse till 300 meter. När vi primärt transporterar oss med motorburen, transport och så vidare. Så är det naturligt också att vår motoriska utveckling och motoriska kompetens har minskat. Men genom att stärka den så stärker man också självförtroendet. Att ja, nu kan jag faktiskt hålla balansen på ett ben, vilket jag inte kunde för 2 veckor sedan. När jag känner ett självförtroende i en aktivitet så värderar jag den aktiviteten och då kommer hela självbestämmande teorin i. Vilket ökar min motivation att faktiskt vara delaktig i en aktivitet. Och så blir det här en positiv spiral. Och då ser vi effekter, inte bara på de fysiska effekterna utan också de psykiska effekterna. De sociala effekterna, att vara delaktig i aktivitet. Men också de kreativa effekterna. Och det här behöver vi göra utifrån de kontexter som vi är i. Om vi ser till vänster där så har vi ju massor med olika fysiska kontexter med land, vatten, snö, is, luft. Att vi behöver kunna röra på oss på ett bra sätt i dem. Självklart så ska man kunna röra sig på ett halt underlag när man bor i Sverige. Annars blir man väldigt isolerad 4-5 månader om året när det är halt ute. Men vi har också de sociala kontexterna. Att röra sig tillsammans med andra människor. Eller också att röra sig inför andra människor. Och det här blir en positiv spiral. Och när man utgår från det här även i samhällsplanering så väcker det andra frågor och andra inspel. Och vi behöver adressera det på ett annat sätt. Nu blir det här extremt bara på ytan. Men för att förtydliga lite grann så vill jag bara ta ett exempel från mitt eget liv. Jag har senaste 2 åren tagit upp frisbeegolf som aktivitet som är ju, kan jag rekommendera. Det är en fantastiskt rolig idrott. Titta på frisbeegolf eller diskgolf som det heter egentligen då. Utifrån fysisk aktivitetsperspektiv så kan jag se att en runda för mig är ungefär 7300 steg. Jag bränner ungefär 410 kalorier. Jag går 6,7 kilometer och det är 120 minuter lågintensiv träning. Får det här mig att vilja gå den här rundan en gång till? Några av oss attraheras av den här typen av siffror. Jag gör det inte. Tittar jag däremot utifrån physical literacy eller rörelseförståelseperspektiv så säger jag att ja, men det här var en promenad i utmanande terräng. De flesta frisbeegolfbanorna ligger i en skog.
Jag hade gemenskap med nya vänner, fick en fantastisk kontakt med naturen, samhörighet både med platsen, med människorna runt omkring mig, med mig själv, med min frisbee. Men framför allt så hade jag väldigt, väldigt roligt när jag gjorde det. Och det är det som motiverar mig att göra det här en gång till. Man kan jämföra det här lite grann med rörelse, eller jag har översatt det till rörelseförståelse för att kunna jämföra lite grann med läsförståelse och skrivförståelse. Att när vi ska få våra barn att lära sig att läsa så måste vi börja med de minsta beståndsdelarna. Vi måste börja med ABC, små enkla ord, hej du, jag, mamma, pappa. Och successivt under hela skolgången så ökar vi på komplexiteten. Och till slut så kan man läsa och skriva väldigt väl om man blir deltagare i samhället. Likadant när vi lär dem att... Ja, förlåt, nu såg inte ni, det var bara jag som såg. Men likadant när vi lär dem att räkna så börjar vi med de minsta siffrorna. 1 till 9 plus minus 10 kompisar och successivt under hela skolgången så bygger vi på komplexiteten i det och man blir deltagande i samhället. Men när det kommer till rörelse och framförallt då när vi har tittat på effekten av fysisk aktivitet så har vi landat i okej, barn idag rör på sig för lite, vi måste dra igång aktiviteter. Och så har vi glömt bort ofta att titta på men vilka förutsättningar har vi gett barnen? Har barnen sitt eget kropps-ABC? Kan de sätta ihop det här till olika rörelsesekvenser? Om de inte kan det och vi drar igång för avancerad aktivitet så riskerar vi bara att de får ytterligare avstånd och distanserar sig från fysisk aktivitet för det blir en känsla av inkompetens. Och en känsla av inkompetens driver inte ett deltagande i aktivitet. Utan här måste vi tänka till lite grann och backa bandet lite grann. Vilka förutsättningar skapar vi? Och då pratar ju physical literacy om att vi tillsammans måste skapa de här förutsättningarna för människan att utveckla motivation, självförtroende och fysisk kompetens. För det är det som leder till en vilja, kunskap och förståelse att vara delaktig i fysisk aktivitet hela livet. 4 minuter kvar. Jag tänker bara att jag ska ta några så här korta exempelbilder på hur man kan tänka lite grann. Vi skippar den här. Det här är ett utegym. Men där man har valt att integrera det här utegymmet i ett vanligt promenadstråk. Och det här är kanske inte ett utegym som man går och tokpumpar till. Men det här är kanske ett utegym som stimulerar den som är på väg till skolan eller till arbetsplatsen att gå lite balansgång, gå lite armgång. Eller så ser man det bara som en ganska trevlig konstinstallation. Kan man nyttja befintliga platser, outnyttjade ytor till att bara skapa lite rörelselek, lite glädje, lite lättillgänglig rörelse? En sak som vi utforskade ganska mycket i Fasit-projektet var ju också kopplingen till grön struktur, just i och med att alla ni kommuner lyfte fram det. Och där finns det supermycket forskning som verkligen visar på att kopplingen till grön struktur är oerhört viktig för vår hälsa. Den högra delen där är en jättespännande dansk undersökning där man har backtrackat 900 000 danska, vuxna danskar och tittat på vad är den bakomliggande orsaken som främjar psykisk hälsa som vuxen? Eller vilka är de största riskfaktorerna till psykisk ohälsa? Och när man plockar bort andra bakomliggande orsaker som socioekonomi och sådana grejer så ser man att den största bakomliggande orsaken till psykisk hälsa eller ohälsa är om man har växt upp nära ett grönområde eller inte. Så kopplingen till grön struktur är så otroligt viktig. Självklart kan vi fortsätta att bygga idrottsplatser, men kan vi göra dem lite mer lekfulla så att det lockar en ny typ av målgrupp? Likadant med cykelbanorna som jag visade tidigare. Vi ska fortsätta bygga cykelbanor, men kan vi göra det på något sätt så att det lockar och stärker vår relation till rörelse, att vi hittar glädjen i rörelse? Och för att nå en målgrupp så kanske det här är det bästa vi kan göra, att få de minst fysiskt aktiva att gå till ett utegym med en jättehög tröskel. Men att få dem att börja vara med och kratta eller skapa en stadsodling, kanske är det första steget för dem att bli lite mer fysiskt aktiva. Så det vi pratade väldigt, väldigt mycket om var just det här, hur kan vi som samhällsplanerare stimulera människors glädje och relation till fysisk aktivitet? Och då blir det komplext, men det är också då som vi tror att vi har framgångsfaktor i det här. Med 1 minut kvar så visar jag sista bilden. Vi har lagt ut lite slutrapporter på vår sida utvecklasörmland.se. Det finns en populär version på ungefär 10 sidor. Som är lättillgänglig och sen så finns det en nördversion på 110 sidor för er som vill grotta ner sig ordentligt i de här frågorna. Så kika in på utvecklasormland.se. Och har ni mer frågor,
kopplat till det här så är ni jättevälkomna att höra av er till mig så tar vi det därifrån. Så Sofie, jag tror att jag stannar där. Tack snälla Johannes, en jätteinspirerande dragning. Otroligt roligt att få lyssna till vad ni har gjort. Och också väldigt roligt att koppla på begreppet rörelseförståelse. För det ska bli intressant att se. Jag tänker att jag ska ställa ut en liten fråga här i gruppen också. Hur många som känner till det och känner sig bekväma med det och som kanske till och med arbetar mot det. Det får ni jättegärna berätta om. Och annars tänker jag också att har ni några frågor, funderingar, reflektioner? Ut med allt ni har, vill jag säga, när ni har Johannes här och pratar med. Eller om ni bara vill fråga någon annan i gruppen någonting och fundera kring. Så skriv antingen i chatten ditt namn eller fråga direkt. Eller så kan ni räcka upp handen om ni vill säga det muntligt. Och ni hittar ju både chatt och handfunktion i den här små bubblorna. Handen hittar ni under reaktioner och sen har chattbubbla där ni kan skriva. Och medan vi väntar på om det kommer en första fråga här så kan ju jag tänkte de här ekonomiska beräkningarna du nämnde lite tidigare. Jag tänker att det brukar ofta vara lite så här, finnas mycket intresse kring sånt. Hälsoekonomi är ju någonting som vi ofta pratar om och ibland tycker det är lite svårt att få till och hitta. Är det någonting som ni delar med er av och som man vill titta på? Ja, vi har inte gjort några egna Nej. ekonomiska beräkningar, utan vi har tittat lite grann, sonderat marknaden. Vad finns det Ja. idag? Men jag kan försöka googla rätt på dem som vi tittade lite fördjupat i och lägga med några länkar till dem. Kan absolut göra. Det vore toppen. Det var jag som missuppfattade och tänkte att ni hade gjort egna också. Nu har vi fått en fråga här i chatten. Många mindre kommuner har ju inte förtätat och har samma grönytor som förr. Behöver de ändå skapa mer ytor? Hur tänker du där? Svårt att ge ett generellt svar, men det finns ju en ganska tydlig korrelation. Alltså de säger ju det att vad det gäller ytor, framförallt för barn och unga, så har storleken betydelse. Det är inte bara kvaliteten som spelar roll, utan det är även kvantiteten. Att barn och unga behöver mycket ytor för att kunna vara kreativa. Sen har man ju gjort lite undersökningar på det också. Jag vet att Umeå bland annat gjorde en ganska djup analys när de frågade barn och unga i och med nyetableringen av ett nytt område. Vad är viktigt för er kopplat till fysisk aktivitet, rörelse när vi planerar det här området? Och det som var det viktigaste faktorn som kom fram då var att den här platsen måste vara föränderlig. Den måste vara formbar. Vi som barn som leker här måste kunna vara med och påverka och förändra platsen så att det inte blir en statisk plats. Och för att kunna skapa den förändliga ytan så behöver det vara en viss volym för att göra det. Och det stödjer forskningen också, att i det här läget så har storleken betydelse. Så generellt så skulle jag nog ändå säga ja. Och kan man undvika att förtäta? Sen är det en jättesvår brottningskamp där, för förtätningen är ju viktig utifrån många aspekter också. Man pratar om 3-minutersstaden och 15-minutersstaden och så där. Så det här. Jag tror att vi bara är i början på att utforska det här området. Men det generella svaret skulle jag ändå säga är ja. De har samma behov som att skapa stora ytor för barnen. Sen är det en intressant, alltså, att tala om målkonflikter eller perspektivkonflikter, att när vi planerar våra ytor så gör vi det oftare med vuxenperspektiv. Och inte alltid med barnperspektiv. När vi planerar här i Eskilstuna, nu ska jag inte hänga ut Eskilstuna specifikt, men här har vi en jättefin ny lekplats som de har gjort med konstiga former på husen och jobbat mycket med färg och attraktivitet. Men den är fortfarande statisk. Så att ett barn springer igenom den där lekplatsen på 10 minuter. Sen har man åkt rutschkanan, klättrat i klätternätet och utforskat den. Och då blir den ganska fort tråkig. Däremot om man skulle skapa en utifrån vuxenperspektiv då, en skräpig yta där man slänger ut lite bildäck, lite brädor och rep och grejer där barnen själva kan utforma sin lekplats. Där ena dagen blir ett rymdskepp och nästa dag blir hela havet stormar eller vad det nu kan vara. Så blir ju den aldrig gammal. Så att där behöver vi också tänka till lite grann. Hur jobbar vi med relationen barnperspektiv, vuxenperspektiv?
Tillåter vi skräpiga ytor även i stadsmiljön, som kanske är fantastiska för barnen att vara på? Ja, det är väldigt spännande perspektiv, för att det tror jag sällan vi gör. Det ska vara, det är vuxenperspektivet det mest. Tack för det. Fortsätt gärna att skriva in frågor och gärna kommentarer kring hur du tänker kring rörelseförståelse. Jag tänker Fasis-projektet, är det, hur mycket har det spritt sig? Jag vet ju att du är runt och pratar om det en hel del, men är det mest inom Sörmland eller har ni hört om det någon annan del i landet som har hakat på det här? Eller Det har tänker väckt ganska stort intresse nationellt. du? Det måste jag ändå säga, både från regioner men också från kommuner. Jag var nere för ett par veckor sedan och pratade på Reglabs årskonferens. Och där var det ju, ja, men lika delar samhällsplanering. Årets tema var ju platsens betydelse. Så att det var ju väldigt mycket samhällsplanerare som var där. Och ja, men det väckte ett ganska stort intresse. Jag tycker att själva mixen där, att vi jobbar med folkhälsoperspektiv in i samhällsplaneringsfrågorna, är väldigt, väldigt spännande. Jag tror att vi behöver jobba mer så, att titta på, vi kan inte bara isolera det som egna särintressen, utan vi måste titta på de här överbryggningarna mellan de olika områdena. Så att ja, det har blivit stort nationellt intresse. Sen lyftes det ju in i kommittén, den här främjande för fysisk aktivitet, deras kommittés slutrapport. Så ligger vi med som en bilaga där också. Så att det har ju även lyfts upp tillbaka till regeringskansliet. Sen har det väl inte tagit skruv där uppe jättemycket. Men får se vad som händer. Det finns där och det finns möjlighet att det kan ta skruv längre fram kanske. Ja, men verkligen, verkligen. Och jag tycker att det är kul. Jag har ju ändå jobbat med rörelseförståelse, physical literacy i 8, 9 år nu. Från början mot skolor, hur man skapar rastaktiviteter baserat på det här. Men sen jag började på regionen så har vi lyft in det mer utifrån samhällsplaneringsperspektivet, vilket är jättespännande. Och det märker man också när vi kommer ut och pratar om Fasisprojektet. Så i början så är man ganska intresserad av själva projektstrukturen och resultatet, vad säger de styrande dokumenten? Men ganska snabbt så är det den perspektivförskjutningen som är intressant. För vi kan prata effekterna utav fysisk aktivitet hur mycket som helst, men det är ändå vår relation till rörelse som spelar roll, och det är den vi måste stärka, och det är där vi alla har ett ansvar för att göra det. Om man tänker att man sitter som tjänsteperson på antingen kommun eller region och tänker att det här med den här perspektivförskjutningen, det måste vi ta till oss och börja med idag. Vad är det första liksom vi ska göra, eller vad är det första man ska tänka på? Hur kommer vi igång med den här perspektivförskjutningen? Nej. Men om man bara har de två tankarna, att stärka vår relation till rörelse istället för att titta på effekterna av fysisk aktivitet. Komma bort från muskelstärkande, konditionshöjande aktiviteter. Komma bort från det och istället tänka, hur stärker vi vår relation? Och enklaste sättet att tänka kring det är att hur skapar vi rörelseglädje? Oavsett om vi pratar i skolkontext eller hur vi planerar våra cykelbanor eller så. Hur skapar vi en glädje i rörelsen? Men också nivåanpassat, så att det inte stannar. Om man återigen jämför rörelseförståelse med läsförståelse, så har det ju väldigt liten effekt att ge en Brott och straff, Dostojevskijs Brott och straff, till en 7-åring och be att de återkommer med bokrecension. Det har extremt liten effekt, snarare har det motsatt effekt, att de känner sig rädda för läsning. Lika lite effekt har det att ge en ABC-bok, en pekbok, till en 15-åring. Utan vi måste hela tiden nivåanpassa utmaningen för att det ska bli lockande. Och idag så bygger vi oftast våra parker eller våra cykelbanor eller utegym på en visst mått av nivå. Att det krävs en grundnivå för att nyttja platsen, men du har också ett tak. Nu har jag nått min slutnivå och då blir det inte roligt längre. En cykelbana är oftast bara rent transportstråk. Ett utegym, en ganska hög tröskel för att nyttja det. Men hur kan vi skapa den här nivåanpassade utmaningen? Så att har man med de två perspektiven lite grann, så tror jag att man kommer ganska långt. Ja, jättebra, tack. Nu ska vi se här. Kan vardagsrörelsen som är inriktad på att ta hand om livet av det oavlönade omsorgsarbetet prioriteras kanske mer på något sätt än idrotten när rörelseaktiviteter planeras? Om så är fallet, på vilket sätt, med vilka verktyg? Komplex fråga.
Jag brukar säga att idrotten är jättebra, men idrott är inte för alla. Däremot så är rörelse för alla. Så återigen, och det här är ett medskick tillbaka till idrottsrörelsen också, att hur kan ni skapa aktivitet som lockar människor, som lockar individer att vara kvar? Och där finns det också mycket undersökningar som visar på, det finns en jättestor dansk undersökning där man har frågat tusentals barn, vad är det viktigaste för dig när du, för att idrotta? Och där den överlägset viktigaste orsaken till att idrotta är att ha kul. Den näst viktigaste orsaken är att vara med kompisar. Den tredje viktigaste är för att man har en bra tränare. I botten på den listan så ligger det att tävla och delta i turneringar. Så återigen, glädjeperspektivet är så oerhört viktigt i att stärka vår relation till rörelse och fysisk aktivitet. Så idrotten är jätteviktig, men idrotten är inte för alla. Så det är därför jag också tycker om att jobba förvaltningsövergripande, för varje förvaltning i en kommun har en viktig roll att spela. Hur vi utformar våra skolgårdar är jätteviktigt. Hur vi jobbar med pedagogiken, hur vi skapar de sociala kontexterna där man får känna sig trygg, inkluderad, där pojkar och flickor får ta samma plats, där introverta och extroverta får ta samma plats, är jätteviktiga. Och det här mindsetet behöver vi ha med hela tiden. Idag vet vi att 80% av en skolgård nyttjas av pojkar. För att det ofta är en väldigt platt yta där extroverta pojkar som vill spela oftast fotboll tar plats. Medan tjejerna blir lite undanskuffade och kanske sitter vid en bänk och pratar mer. Men hur skapar vi de här skolgårdarna som blir inkluderande där alla former av intresse får ta plats? Jag vet inte om det var svar på frågan. Men en komplex fråga blev ett komplext svar. Ja, men det är jättebra. Tack snälla, och det kan vi väl alla hålla med om. Jag tror att vi många har sett de där skolgårdarna där det ser ut precis så. Och varit i antingen den bollspelande eller den bänksittande gruppen. Fick vi också en här i chatten att det här begreppet physical literacy verkligen behöver spridas, och det tror jag att jag hoppas att vi tar med oss det härifrån allihop, att det är någonting som vi ska plocka med oss och sprida. För jag tänker att jag ser att klockan är 11:57, så att det börjar bli dags att runda av den här timmen. Så jag vill först och främst säga Johannes, jättestort tack för att du var med och berättade och förklarade det här begreppet för oss och hela projektet. Det är jätteintressant att lyssna på, och jag hoppas att alla har plockat med sig en hel del härifrån idag så att ni kan fortsätta jobba med de här frågorna på hemmaplan. Också ett stort tack till alla som har varit med och lyssnat och funderat och deltagit idag. Så att med det säger vi tack för den här digitimmen och med önskan om en trevlig lunch för alla. Hej då! Hej då!